Chris if nine well, go fuck yourself. Fuck you. Granada. Right in the fucking head, man. Du har aimbot. Jag spelade in det där. Hopp, skippity jump. Aw, oh, man. What the fuck? Why did I jump there? Oh shit, fan vad du skrämde mig. Hopp, skippity jump. Fuck you, jag sköt först. Oh, fuck. Fuck you! Nice, man. Nej! Jag blönt en fucking smidderins. Oh, fuck no att det där var miss. Fuck no! Man, I underestimated my skill. I didn't even think I was that good. Fuck you. Whoa, you hit me there, Mr. Cute Guy. Dude, ska vi köra no-scope? Ska vi köra no-scope? No, fuck that, med? Man. Nej, kom igen, no-scope. Kom igen. No-scope. Åh! Oh! Inte no-scope! Det där var fett no-scope, det där var fett no-scope. Oj, jag fick frame drops. Getting real tired of this shit, bro. Det där var inte no-scope. Det där var inte no-scope. Men varför no-scopar du inte för? Jag no-scopar ju dig, men jag no-scopar inte honom. Taliban. Taliban. Shit. Motherfucker. Like a motherfucker, like a motherfucker, like a motherfucker. Like a motherfucker, like a motherfucker. Är det no-scope som gör det fortfarande eller? Fuck no-scope, I'm just gonna eliminate you with my gun. With my pistol. My Glock. My penis. Like a motherfucker. Like a motherfucker. Whoa. Like a motherfucker. Oh, fan vad snyggt. Fuck you. Du är inte lika bra. Ja, ett skott. Vi går till svanan. Mm. Vi går till svanan. Jag vet exakt vad du menar. Oh shit. Fuck you! Ja! Ja! Oh my god! It's here! Mhm. Ofta! Take it, man! Va? Take it! Vem? No. Oho! Jag har inte ens fixat mitt... I recorded that. Wow, I'm so good. I'm so fucking good. Fuck no. Fuck no, you're a fucking cheater. Ja. Farsan får säga till. You back? Yeah, I'm back. Back like I'm back like a seller's pack. Pack salad. Yeah, I'm packing them. Robin, hoppa in på CS Wars. Yeah, det. De tror att jag haxar. Okej. Okay. Robin, vi tror att han haxar. Kom in på CS. Nej. I need you to validate. I mean, I need you to come in and be like...
just. Ha! Ägd. Why you so mad? Oh, my balls. Oh, what? Jag måste starta för att kolla hur du reagerade. Dude, I was so happy. I was happy like Kindred. Vad fan är varför kan inte jag sitta? The rain of Reker is over. No. It is. Vad kör ni för någonting? CSO. Ja, jo, men vad kör ni för någonting? Sorry? AVP. Va? AVP. Fuck you! Go fuck yourself in a turtle shell. Jag orkar inte. Det spelar ingen roll vad jag gör, jag kommer bara dö hela tiden. Fucking piece of kurd. En ultra-agnista på playing.